trots allt. Vi ska höra vad Jan Björklund säger. I kammaren. Vilka partier ser du i en sån regering idag när du ser den framför dig? Jag vill att vi försöker med Alliansen och Miljöpartiet. Det är en konstellation som har visat sig fungera på många håll i Sverige, i stora regioner, landsting och kommuner, så den skulle kunna fungera här också. Den har ju avvisats här, bland annat av Miljöpartiet. Nej, det har den inte gjort. Miljöpartiet har inte avvisat det. Däremot så har Moderaterna sagt att de är mycket kritiska och skeptiska. Men det var ju för att de förespråkade den här lösningen istället som vi nu har prövat. Men nu har ju den underkänts. Jag trodde Miljöpartiet inte ville ha Ulf Kristersson som statsminister. Nej, det har svårt de sagt. De vill inte ha en moderat statsminister. Men det utesluter ju inte samarbetet mellan Alliansen och Miljöpartiet. Och dessutom så är ju, sätter man sig ner sig ju allting en förhandlingsfråga. Annie Lööf nämnde precis innan hon var på väg in att hon återigen gärna ser Ulf Kristersson som statsminister, men då i en annan konstellation. Tror hon då, till skillnad från dig, att det skulle gå att få med Miljöpartiet i en konstellation med allianspartierna där Ulf Kristersson är statsminister, men du tror inte på det? Ja, vad hon tror vet jag inte, men att jag ser gärna, jag har inga invändningar mot Ulf Kristersson som statsminister. Jag vill gärna att han blir statsminister, men inte i en konstellation som lutar sig mot Sverigedemokraterna, utan mycket gärna däremot i en konstellation som lutar sig över blockgränsen. Är det bråttom eller kan du tänka dig ett extraval? Om ett extraval hade löst regeringsfrågan så hade väl det varit bra, men jag tror inte det gör det. Jag tror att på den punkten har Jimmy Åkesson rätt, att de partier som står helt utanför de här samtalen nu skulle tjäna på om samtalen misslyckas, och om SD går fram ytterligare eller Vänsterpartiet, så skulle det ju inte bli lättare att bilda regering sen. Vad tror du händer med ditt eget parti i ett eventuellt extraval? Ja, vi är en formidabel val.